Gammalt och fin station. Jag gillar tornen. Ja, verkligen. Jag tycker om de där. Dekoration. Menar du den som är på taket? Ja, eller? nej, alltså det, ja, exakt det. Väntsal. Gamla reklam. Exakt. Svensk, ja, Handelsbanken. Akademin. Jag sätter ner det. S13. Spåriga järnvägar. Hej, tack så mycket. De är lite smalare än standarden. Det är 600 biljetter. Biljett. Exakt. Jag köpte biljetter där. De tar Swish, så ganska modernt. Ja, det var på riktigt. Ja, men de åker, har ju på sommaren så kan man Ja, just köra det. på. Personal eller någonting. Grena. Det var jättesnällt att vi fick inslut alltså. Ja. Ja, verkligen. Ja, jättesnällt. Är det så? Vet inte varför man får det. Ska man väga för att kunna veta hur mycket du kostar typ? Alltså jag menar, alltså, om du är tung så ska man betala mer eller vadå? Är det någon väntrum med vadå? Solrum? Ja, lite väntrum, utsikt. Ser man när tåget kommer. Gammal postlodan också så här. Ja. Mycket, alltså på riktiga gamla Ja, ja, ja. reklam eller vilka som nej, postal. De där fanns förut på järnvägen. Alltså Statens järnvägar hade sådana. Men det var ju mest en kul grej bara. Så. Okej, så det var ingen så här viktbiljett eller något sånt där? Nej. okej. Det var bara... Ja, man var intresserad. Och så var det en liten fin biljett om man fick Okej. utprintad med stor vikt. Ja, men det är kul. Dagens datum. Tror du att det finns böcker där inne? Ser lite dumt ut det här faktiskt. Det hade varit Oj, kul. också. Ja. Gammal och fin. Telefon. Tycker de har också lite tegel. Kara. Finns inget. Nej. Finns inget.
Men det fanns telefon innan va? Ja. Här. Någonstans. Ja. Granne. Där är Slotta 8. Sylka. Skå på dörren. Hur ser jag? Nej, jag menar Mariefreds grej att de har kransar på dörrarna. Det är första gången jag gör så här. Jag vet. Vad är skomakargården? Är det bara någon hjärte så? Ja, nu är det skor här. Förr i tiden. Jaha. Fina hus överallt. Verkligen man har bevarat det gamla. Ja. Fint. Det är bra. Stod det? Förstår du? Äta ost. Och deli. Kaj. Varför då katten? Ser gott ut. Ja, faktiskt. Nej, Sandra. Jag såg det. Tack så mycket. Det är mycket bär ut med det. Spännande. Banan. Bananbröd. Är det lite frön och nötter på, eller? Ser också gott ut. Ja. Kokos Kanske min. som din favorit. Kokos är jättegott. Jag vet inte varför. Mat.
Är det två? Jag tror det.白い。De. Påsken. Burk. Seguro.本当だ、すごい。やば。どうしようかな。難しいですか？難しいです。Norska och svenska. Kända ju. Men jag har aldrig sett så många så faktiskt. På tallrik har jag sett, men det är socker och grejer så har jag aldrig sett innan. Mjölkanna också har jag aldrig sett innan. Mjölkanna. Mjölk i vatten vet inte. Frukt också. Risgren. Även blåa har jag inte heller sett innan. Musrasjonen. 225. ちょっと怖いね。顔がね。うん。Det är häftigt. Ja, faktiskt. Lampan med. Blommor i Ja. vatten. Det har aldrig sett förut. Nej, inte heller. Rivjärn eller något sånt där. Okej, exakt. För att fixa ordning Mm. mandel. Är det bara mandel? Du kan säkert använda till annat också, men jag har bara använt den till att Till riva mandel. Ja. Samma? Jaha. Något känt kanske? Kanske. Är det inte svenskt va? Är det så? Ja, men det är, det är en folkdräkt för något Okej. specifikt landskap. Mariefred kanske? Det kan nog vara faktiskt. Igen. Att det är... Nej, Crown. det köper det. Den där lampan är fin. Ja, faktiskt.
gammal film. Mm. Det känns som... De där är också fina. Det är också känt tror jag faktiskt. Ja, jag känner Eller hur? Känner du den också? ja, det tycker jag. Fåglar. Oj. Krans. Tillsammans. Ska du också. Det har jag aldrig sett innan. Jättestora. Här har grupper. Kaffekopp. Det är så. Ja, väldigt gammal. Zonen. Rustas Kartonger. ärgskartong. Det har jag en liten hemma. Lite Som för att tomten flytta. flyttar Ja. in. Ja, många kommer. Ha. こんにちは。 Kommer. お、こんにちは。 Kommer så. Ha. Ha. Letar. Oj, Och bråkar lite. nu råkade lite också. Med måltid. Sommar kan man gå in va? Ja, precis. Nu är det tvärstängt. Vinter. Ja.